Jag vill ha fler exemplar av mitt löv, så jag väljer att kopiera. Och därefter ska jag klistra in som nytt lager. Och här ser jag att jag fick ett exemplar till. Och jag gör det här flera gånger. Och jag tar flyttningsverktyget. Och jag väljer lagren i turordning för att få flyttat dem isär. Jag tar bort alla markeringar. Jag väljer ett lager. Jag har skalningsverktyget. Håller ner Shift och kan ändra på storleken och flytta på det. Jag tar roteringsverktyget, väljer ett annat löv. Och skalar även den. Och jag byter lager. Och den här gången tar jag skärningsverktyget och skalar även den en aning och ska också rotera den. Jag tar perspektivverktyget och kan ändra på hörnpunkterna. Och slutligen tar jag vändverktyget och ska också rotera och skala lite. Här bakom har jag fortfarande modellen från löve, så jag väljer den bakgrunden, markerar allt och klipper ut.